förstå. Vi vill ha flyg, vi vill ha det nu. Ah, ah, ooh, ooh. Nu står vi här och vi vill säga vad vi känner. Vi vill att alla i världens länder ska vara vänner. Sluta att kriga, sätt dig ner och börja prata. Prova att älska istället för att hata.